få fram den ursprungliga färgen på vagnen. Hjul och annat, svårt att komma åt. Man kan köra sug samtidigt. Så får man inget dropp av vatten. Här har vi vaniljfyllningar och annat som ligger och lossnar på ett fint sätt med hjälp av värmen. På det här sättet kan man jobba för att göra rent den här grejen. Socker och fett löses upp omedelbart. När man står så här, göra effektivt rent i de här spåren utan att man håller på och blöter ner och får frost. Hade vi haft is här vid kanten, hade vi även...